Konkursaktier ja, de vill man hålla sig långt ifrån. Därför ska vi ta och kolla på en modell som försöker just ta reda på om det finns en ökad risk för att ditt bolag som du investerar i ska gå i konkurs. Och hänger du med hela vägen mot slutet ja, då tar vi och kika på vilka bolag på Stockholmsbörsen har den största risken just nu att gå i konkurs. Nu tar vi och kör igång! Det här. En konkurs ja, det vill man inte kliva på. Som investerare, om du köper en aktie och den konkar, ja, då är den värdelös. Och jag tänker vi ska kolla på hur man kan se om det finns en ökad risk för konkurs. Att, att upptäcka när konkursen sker det är ju ganska enkelt, för då kommer de meddela. Poängen är liksom att försöka steget innan upptäcka om det finns en risk för att konkurs skulle kunna inträffa. Det är lite oroliga tider där ute just nu. Det är en hel del bolag som har det ganska jobbigt i det här läget. Därför kan det vara lite extra bra att kolla på just sådana här finansiella parametrar. För det finns nämligen en modell Altman C-Score, eller då på svenska Z-Score, som försöker just förutspå om det finns en ökad risk för konkurs. Och den modellen ser ut så här. Och jag vet, nu tänker du, Det här ser ganska komplicerat ut, men det är faktiskt enklare än vad man tror. Det är fem stycken parametrar som man kollar på. Det är finansiell data för att försöka se om det finns en ökad risk för konkurs. Och sen då, när Edward Alt, äh, Altman kom fram till den här modellen... Han har gjort uppdateringar sen 60-talet när han publicerade den. första gången- så har han gjort liksom vikter på de olika finansiella parametrarna. Så det är det vi ser här, siffrorna. A, B, C, D, E. De parametrarna ska vi gå igenom alldeles strax. Men det du behöver ha med dig är att vi kollar liksom i resultaträkning, balansräkning. Hur, hur ser den finansiella ställningen ut för att göra en bedömning om det nu kan finnas en konkursrisk? Och Det man kollar på, det är först då rörelsekapitalet i relation till tillgångarna. Och Rörelsekapital, det är ju Omsättningstillgångarna, alltså kassa varulager, sånt som man behöver för att driva rörelsen minus kortfristiga skulder. Detta är det kapitalet bolaget behöver för att bedriva sin verksamhet. Hur mycket är det i relation till tillgångarna? Är det väldigt lite? Är det till och med negativt? Ja, då finns det ju ökade problem och risker. här. Sen kollar vi balanserade vinsten. Och det är egentligen Vad är kvar av årets vinst efter utdelning till aktieägarna? Och här är egentligen ett, ett problem för modellen. Om ett bolag nu gör förlust, ja då kommer det naturligt få ett mycket lägre skår. och därmed då se ut som att det finns en ökad konkursrisk. Det är inte alla bolag som gör förlust som går i konkurs. Man kan ju göra förlust något år eller två och sen vända skutan. Så Det behöver man ha med sig lite, att när det blir en negativ vinst ja, då kommer det se ännu lite sämre ut än vad det kanske nödvändigtvis är. Men likväl, det är inte bra om bolag går med förlust och det är precis det den försöker plocka upp här. Sen kollar man rörelseresultatet i relation till tillgångarna. Och det här säger ju också någonting om hur finansiellt starkt bolaget är. Rörelseresultatet är ju bara lite längre upp i resultaträkningen istället för vinsten då, som är på sista raden. Och Sen kollar vi givetvis relation till skulder också. Hur mycket är det egna kapitalet, alltså aktieägarnas pengar i relation till skulder? Är det väldigt lite aktieägar aktieägarkapital och väldigt mycket skulder? Ja, då finns det en ökad finansiell risk. Och sist men inte minst omsättningen i relation till de totala tillgångarna, alltså längst upp i resultaträkningen. I relation då till hur mycket kapital firman nu har behövt binda upp. Så det är de här fem parametrarna man matar in med de här viktklasserna för att få fram då ett Z-score. Och då har han gett rekommendationen under 1,8. Då finns det en betydande konkursrisk, en ökad risk för att det här bolaget skulle kunna få finansiella problem längre fram. Någonstans mellan 1,8 till 3, då är det en måttlig risk. Finns anledning att kanske vara lite vaksam. Över 3, då är det finansiellt ganska starkt. Så här, Min take på det är att man kan använda det här för att försöka liksom förstå om bolaget har en eventuell konkursrisk. Det är ju egentligen mest intressant för någon som lånar ut pengar. Alltså en obligationsägare. För oss som köper aktier så vill ju vi liksom försöka kolla på uppsidepotentialen. Det är därför vi investerar i ett bolag. Men man kan använda det här som ett komplement bara för att se vad är det för finansiell risk vi har i det här bolaget? Finns det någon ökad risk att det skulle kunna bli problem längre fram? Det måste kanske inte vara konkurs. Det skulle ju också kunna leda till att man behöver göra nyemissioner eller på annat sätt ta in kapital. Och det skulle ju kunna förändra våran potentiella avkastning. Så att man behöver inte använda det här bara för att tro att det ska bli konkurs utan om det nu finns en ökad bara finansiell instabilitet. Och vi ska ta och kika på några exempel. Då. Och det här är på svenska börsen. Large mid och Small Cap, och De just nu som har lägst Z-score. Vi har faktiskt ett gäng som till och med har negativ. Och här ser vi den eh, år, årsavkastning som eh, det här bolag, eller de här bolagen har haft senaste året. Nu är ju den här modellen tänkt för att predicera framåt. Liksom. Vad kommer de, finns det en ökad risk framåt? Men vi kan se att det här är bolag som inte mår särskilt bra. Just nu har vi en del turismnäring. Det är både Scandic SAS. Vi har en del av alla de eh, retailbolagen. Eh, Venue Retail Group, RNB... Eh, det här är ju bolag som har haft väldiga problem och till och med mer eller mindre haft rekonstruktioner. Så att Då är man ju ganska nära en faktisk konkurs. Med det sagt, eh, Eniro också, som har haft ganska jobbiga finansiella problem. Starbreeze som också har varit inne i rekonstruktion. Så att Den här modellen fångar ju ändå upp ganska väl den typen av bolag. Nu har jag ju tagit ut alla siffror. här, jag att tänker inte att Vi ska drilla dem i, i det här klippet. Du får gärna studera dem på egen hand i blogginlägget. som tillhör. Men vi kan ju bara se spontant bolag som har då ganska lågt rörelsekapital eller till och med negativt. Vi tar SAS här och Scandic. Hur kan de ha negativt rörelsekapital? Jo, det betyder ju att de har just nu ganska stora kortfristiga skulder i relation till varulager, kassa, alltså tillgångar som man skulle kunna behöva för att driva verksamheten. Så Det gör ju att det ser ganska så mörkt ut i närtid. Sen märker vi ju då att bolag som har också generellt sett ganska litet eget kapital i relation till tillgångarna, det får ju också mycket lägre score. Egentligen är det ju att allting här är lågt i relation till tillgångar och skulder. Då får man ju ett lägre Z-score. Verkligen en ganska bra modell bara för att se om det finns en ökad instående risk för finansiell problem längre fram. Vi kan också vända på den här modellen och kolla på de som har allra högst Z-score. Det betyder ju motsatt, att det här är de mest finansiellt stabila bolagen på Stockholmsbörsen just nu. Det är egentligen inte det modellen är till för. Man, man kan faktiskt vända på det bara för att se bolag som har nu mycket rörelsekapital i relation till tillgångsmassan. Gör en okej okay eller stor eller till och med då låg... Vissa har ju faktiskt negativ vinst här efter utdelning men ändå får ett ganska bra betyg. Och sen eh, Generellt sett då har jag här högre eh, värden i resultaträkningen i relation till balansräkningen. Så att Man kan också använda den tvärtom. och vi ser att Det, det här är ju bolag som har gått väldigt bra under det senaste året och just nu då ser, eh, finansiellt i alla fall, ganska starka ut. Det här är inte en perfekt modell som kan med 100 säkerhet träffa alla eventuella konkurser, men den ger oss i alla fall en inblick. Min personliga reflektion är att den saknar ju kassaflödet. Du kollar på resultaträkningen och balansräkningen men missar kassaflödet. Många bolag kan göra förluster år efter år efter år på grund av avskrivningar eller annat i resultaträkningen men ändå är kassaflödet positiva. Så Det skulle kunna vara nåt man skulle kunna komplettera med på egen hand bara för att liksom få en bättre grepp om de bolag man investerar i den finansiella styrkan, hur ser den ut? Det är egentligen det modellen försöker fånga. Hoppas det har i alla fall gett dig lite mer kött på benen hur man skulle kunna använda såna här parametrar för att just förstå finansiell stabilitet. Och sen ställer jag frågan till dig, du får gärna testa den. Kika på lite bolag på börsen. Finns det några som du ser har en ökad risk för konkurs längre fram? Dela gärna i såna fall varför också och vilka bolag och gärna då med dina resonemang till varför det finns en innestående risk för konkurs längre fram. Så hjälper vi varandra. Så använd modellen, kika på vilka bolag finns det där ute som har en potentiell konkursrisk. Vi ses framöver.